28. Det elektriska fältet är detsamma som kraft genom laddning. Det känner vi igen sedan kapitel 6. Och kraften är detsamma som 0,030 newton. Och Q är detsamma som 15 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 9 kolomb. Då kan jag ta kraft genom laddning och få fältstyrka. 0,030 dividerat med 15 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 9. Det där blir då när man räknar 2 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Och så sen får vi enheten newton per kolomb där. Så det är fältstyrka. B då, beräkna spänningen mellan skivorna. Och den här spänningen kan vi då räkna ut eftersom att vi vet från det här kapitlet att den elektriska fältstyrkan är detsamma som spänning genom avstånd. Och då kan vi beräkna spänning som den elektriska fältstyrkan multiplicerat med avståndet mellan plattorna. Och det här då, det var detsamma som 2,0 cm. Det vill säga 2,0 gånger 10 upphöjt till minus 2 meter. Spänningen blir då fältstyrkan 2 gånger 10 upphöjt till 6 multiplicerat med avståndet som är 2 gånger 10 upphöjt till minus 2. Räknar jag det där, 2 gånger 2, det är 4 gånger 10 upphöjt till 4 volt. Det här blir detsamma som 40 kilovolt.